Idag får vi träffa Jimmy Durmaz, en person som är väldigt välbekant för hela svenska folket skulle jag säga. Jimmy, tack så mycket för att du tar dig tid. Tack allihopa för att ni tar tid att träffa oss här idag. Tack själva. Mustarkampen ligger ju väldigt varmt om vårt hjärta. Och idag har vi som sagt möjlighet att få träffa Jimmy och även fråga dig varför du tycker det är viktigt att uppmärksamma Mustarkampen och det arbetet som görs i syfte att förebygga prostatacancer. Jimmy, varför tycker du det är viktigt att uppmärksamma just Mustarkampen och det arbetet som Mustarkampen går ut på? Anledningen till varför jag tycker det är viktigt att uppmana Mustarkampen är att helt enkelt hänvisa att det finns hjälp att ta mot prostatacancer. Jag vet att det är väldigt känsligt att prata om både för män och kvinnor. Men framförallt för oss män så är det väldigt tabulagt att inte prata om det och inte söka hjälp om sånt. Men nu när vi lever i vårt Sverige och det finns de goda möjligheterna att helt söka hjälp i god tid, så gör det. Jag vet själv att i vissa sammanhang när man har ont någonstans att man har en tendens att dröja kvar innan man söker hjälp. Men jag har lärt mig genom åren att ju tidigare jag söker hjälp, ju snabbare kommer jag från den skadan. Så försök ta hjälp i tid och liksom härna om er hälsa så att det blir bra. Så att man får leva ett gott och friskt liv. Stort tack för att du tog dig tid och träffade oss och är med och sprider budskapet om just Mustarkampen och arbetet mot prostatacancer. Jag tror det är jätteviktigt. Och jag vet att du som sagt är bara hemma på så här blixtvisit, så att ännu större tack för att du verkligen tar dig tid. Absolut. Och tack absolut till er också att ni ville vara med här. Som en sista grej skulle jag vilja lämna över en liten, inte souvenir, men en tröja. Du kan också få en sån liten, det kan vi säkert lösa om du vill. Det här är Mustarkampens, det är liksom deras symbol. Yes. Så tänker vi lämna över den till dig. Så när du är ute och motionerar någonting absolut imorgon och springer så kan du ha med absolut den och jobba vidare för att föra Mustarkampen vidare. Den passar dig. Fan vad snällt, tack. Tack så jättemycket. Tack själva. Tack snälla. Tack, grymt.